I Slagelse ligger Trelleborgs golfbana. Det är en bana som är blandning mellan skogs-, links- och parkbana. Så det är bara att plocka med sig hela sin arsenal ut på banan. Och jag känner mig superladdad. Trelleborg golfklubb Slagelse öppnar sin bana 2005. Här kan du spela från början av april till mitten av november. Fast klubbens niohålsbana håller helårsöppet med sommargriner. Jag syns den är varierad. Vi har vatten, vi har träd, vi har backar. På alla nivåer kan man få något ut av spelbanan. Både nybegynnare och elitespelare, så den utfordrar alla oavsett vilken nivå man har. Är det dig i bunker? Ja, det är jag i bunken. Jag tror jag ligger på green. Det var synd att flaggen var i där. Du får den där. Du får den där. Okej, tack. Den är fantastisk för den utfordrar i olika väderförhåll. När vinden är från västlig riktning så spelas banan på en måde. När vinden är från östlig riktning är det en helt annan bana att spela. Och det syns jag ger en fantastisk utfordring som gör att den är god för alla att komma och spela. Den här banan är verkligen variationsrik. De första hålen är lite mer linkskaraktär. Där måste du ta hänsyn till vinden. Sen spelar du in lite mer i skogsområdena. Och där måste du hålla bollen i spel. Här känns det som hela banan ändrar karaktär. Här börjar lite mer skogsbana. En igel vore väl trevligt att avsluta med? Ja, det kunde vara riktigt fint. Tusen tack, Mikael. Tack. Superkul. Ja, jättefin det. Bana. Ett besök på Trelleborg behöver inte sluta med en golfrunda. På restaurangen Malsk Spisehus serveras riktigt bra maträtter i en underbar miljö. Ett tips är att stanna över natten på Ondersleep Hotel som ligger här på anläggningen. För här finns det mycket mer att upptäcka. Jamen, så har vi också en niohålsbane som både har par 3, par 4 och par 5 hål. Och derudover har vi en lille pitch and putt-bane. Vi har några goda träningsfaciliteter. Och så måske viktigast av allt, vi har byns bästa restaurang. Där vi har många från där kommer från andra klubbar och ända folk som inte spelar golf som kommer och spiser på vår restaurang. Så jag syns den är ett besök värd. Så kom till Trelleborg. Trelleborg golfklubb Slagelse andas kvalitet. Ambitionen är att ha en levande bana som förnyas och förbättras med exempelvis nya bunkrar och snabbare griner. Sen gör banans skiftande karaktär att varje runda blir underhållande. Den blir aldrig tråkig, den här banan. Men det som jag ger den en litet extra plus för, det är att jag får slå alla typer av golfslag.